Tja, Fredrik och Linus här från Let's Fish Movies. Idag ska vi spela in en ny butikschallenge och vi befinner oss utanför XXL Sport i Norrköping. Dagens koncept är att vi ska gå in och handla här. Men till vår hjälp har vi två stycken fantastiska följare som kommer handla beten åt oss istället. Så det är twisten som kommer hända idag. Så nu tycker jag att vi drar in i butiken. Yes. Erik börjar med att ta en Sassa Pike här till Fredrik. Dagens koncept är ju att vi kommer handla beten för 500 kronor till gäddfisket. Så att Sassa Pike, första betet. Beten till Fredrik. Jag tror att han kommer leverera fisk. Hej man, och de här betena har William valt åt Linus. En liten groda. Snyggt. En Salomon slider. Yes. Här. Den här Rapala extra bet. Jag gillar Linus att fiska med. Och sen spinnerbait. Den där kommer gå ruskigt här tror jag. Tack så mycket. Då är alla beten handlade och vi tackar jättestort för hjälpen. Det är sjukt roligt att ni vill vara med. Glöm inte att följa de här killarna på Instagram. Vi länkar dem här under. Och ja, tycker vi drar ut i båten. God morgon. Och vi är äntligen ute vid sjön igen. Och ja, jag är lite nervös. Sjukt taggad men nervös. För att jag ska fiska från en upplåsbar soffa idag. Det är ju, ja, jag är väldigt nervös faktiskt, för helt ärlig. Kommer Antonio få bada vad jag tror? Risken finns, ja. Men tror ni att jag tar hem det då? Så gå ner och skriv hashtag Linus i kommentarsfältet. Eller om ni röstar på mig, skriv hashtag Fredrik. Dagens tävling kommer gå ut på den som drar flest gäddor på de här betena, den drar hem hela tävlingen. Den här tävlingen kommer ju innehålla ett straff, så vi önskar att ni i kommentarerna kanske skriver ett liten tips på vad vi kan ha för straff till nästa tävling. Så får vi se vad det blir. Till nästa utmaning. Men nu är vi sjukt taggade på att ta oss ut i båten och i soffan. Så nu kör vi. Let's fish. Åh nej, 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 nej. Det måste jag sakta. Åh jävlar. Det där var nära. Nu kör vi. Flytvästen är på, viktigt när man är på en ostabil båt, eller inte en båt ens. Första kastet, Rapala Peto, junior. Nu kör vi. Vänta bara på första fisken också. Det kommer bli kaos. Fredrik måste hova fisken från båten för att jag kan inte ha en gädda som är på den här. Då jag kör med ett bete i munnen och allt. Men först ska vi lyckas få fisk också. Jajamän, jag tar och börjar med den. Lite tung skalle på, 15 gram. Men jag får väl veva hem den här lite snabbt. Det är inte så djupt där vi fiskar just nu. Vi har inget ekolod eller någonting att kolla. Men jag märkte att ankaret gick ner väldigt fort i botten. Men vi tar och slänger på en sån här rackare. Färgen skitmört. Jag har alltid kunnat leverera bra med fisk. Ganska härlig paddel på den här också som jag tror att kan dra lite uppmärksamhet av gäddorna. Linus sitter fortfarande och har det bra där bak i båten. I soffan. Jajamän, nu tar vi första kastet. Precis i nedslaget. Jajamän. Ah, det är en liten. Jag såg. Precis i nedslaget. Galet. Åh, inte häråt. Det kan vara, det är inte en krok som är synlig på den här. Nej, men får jag gärna ge tända ner den här så.
Han ville ha den, Fredrik. 1-0 till Franco. Snyggt. Kul. Han ville ha den. 1-0. Nej men. Jag ska simma hem. Jag vet inte hur vi ska lösa det här. Vänta. Lugn. Där. Snyggt. Han har på det. Nej, han är där. Nu är det kassler. Bra, Linkan! Bra. Sådär då. Första soffgäddan. Ja, inte så lång, men det är ju antal som räknas idag. Så att, vi kom precis till en ny spot. Och den högg direkt. Första kastet. Ska han få simma hem. I en luft. Jag kör ju med min Beastmaster från Shimano. 50-120 gram. Med en Shimano-rulle. Stradic C14 Plus. Riktigt skön kombo. Lite mjukare haspelspö. Men funkar perfekt till att fiska jigg på. Eller lite mindre hårdbeten. Jag tror att det kommer smaka direkt. Där inne ja. Där ja. Jag tror att det kommer smaka dirr. Ja. Han satte. Jag visste att han kommer sätta sig direkt. Jag kände på mig att han skulle komma, den lilla jäveln. Det krävs inte många kast på nya ställen och han är jätteliten. Linkas lilla parvel. Man loss från kroken. Ska han få simma hem. Bye bye. Tänkte dra på den här tailjiggen. Och den här kommer jag rigga med en riktigt bra stinger ifrån JM Rigs. Den funkar riktigt bra till de här betena faktiskt. Lagom lång. Och med just de här lekande som går mellan krokarna så är den ju riktigt rörlig. Så när gäddan klipper den här och börjar slänga runt med huvudet så är det ingen risk att den kommer kasta ur sig krokarna ur käften. Men ta och spana in deras Instagram. Ta och lägger den i hörnet här. Kan ni spana in den. Kanske göra en beställning på riktigt schyssta stingers. Tack JM Riggs. Där sitter min andra gädda. För dagen. Ja, den här har slukat. Nej, det är inte något. Men det är andra fisken för idag, för min del. Största idag? Ja, största idag tror jag. Han har... Så då, där sitter min andra gädda. Dagens längsta i alla fall. Och inte så lång. Den är inte jättestor, men dagens största då, får vi säga. Riktigt roligt när vi står där inne bland näckrosorna. Linkans favoritplats. Han är expert på att fiska på de här platserna. Och det är kul att jag också lyckats dra lite fisk på det. Men ja, jag ska få simma hem. Fortsätter vi. Kul! Sådär då, min gädda nummer 3. Jag trodde faktiskt att det var lite större. Han hugg hårt så, ja, jag ska inte svära, men det var ett sjukt hårt hugg alltså. Roligt var det. Ja, det är lite extra tror jag, känslan när man sitter i. En upplåsbar båt och vet att Fredrik måste hjälpa en för att få upp fisken och sådär, men ja, roligt. Fisk nummer 3 för mig, 5 för dagen. Så att nu tar vi en till. På. Salmo slider.
Alla tre gäddorna hugger på den här faktiskt. Jag har både kört Rappalapeton och Spinnerbaiten, men nej. Det är den här han vill ha just nu hos mig. Så det är kul. Let's fish. Let's fish. Ja, nu har vi haft lite lunch här och till lunch blir det en kycklingkebab stekt i chunky salsa med lite gul lök som jag har på ett tacobröd. Och även till det har vi lite grönsaker och ost, kokt ägg, fetaost och en egengjord vitlökssås. Så att det här ska bli fint faktiskt. Vi ser om det smakar gott också. Bra drag i vitlökssåsen. Ja, det här är bra. Här borde ni testa. Jag lägger ett recept här nedanför i beskrivningen till kycklingen också. Den är kanon. Linus leder ju med 3-2 och det känns ingen bra. Nu är han i båten igen. Hej! Där är han. Han har ju faktiskt klarat uppdraget kan man väl säga. Plus att det börjar blåsa lite mer så att det kändes lite riskabel faktiskt att äventyra något. Sitta kvar i den där soffan. Det gick bra men det var inte jättestabilt så att säga. Så nu är jag i båten får vi se om jag lyckas bättre här. Uppenbarligen så är inte båten bättre än soffan än så länge. Så, och nu kan jag även köra mitt multispö igen. Det var lite svårt att kasta med det sittande faktiskt. Så att, sätter på en spinnerbait. Blå flash nu när solen kommer fram. Får vi se. Jajamän. Let's fish. Vilket hugg alltså. Stenhårt. Han står där ute. Nej, den såg inte ut att vara det, men det är lite tyngd. Jag säger det här spöböjet, det känns hela vägen ner i rullen. Det är hårdare. Jag vet inte, alltså. Det beror ju helt på hur stor den egentligen är. 75 kanske? Eller störst idag? Nej, den känns, det är konstigt nog så känns den ju tung. Han var inte så. Nej, den var inte det. Han var inte lite. Nu simmar han lite emot i alla fall. Ja, jätteliten är den ju inte. Så, snyggt Linus, tack! Nu ligger han i hoven. Nu 3-3. Ska vi kroka av den här. Så ser vi hur stor han egentligen är. Där har vi den. 3-3 står det. Riktigt fin gädda tycker jag. Den är inte jättelång, men den är ändå grov över kroppen för att vara i den här storleken. Så jag tycker den här är jag riktigt nöjd över. Perfekt nu när solen stiger fram, kör skitmört. Den glänser riktigt fin i solen. Det är det gäddorna vill ha. Då fick de syn på den, klippte direkt i nedslaget. Jag ska få simma hem. Tack för en god fight. Rosa paddel. Ja, klockrent. Fyra kast, tre stenhårda kontakter. Det är bitmärken på hela jiggen. Ända bak i tailen, framme på huvudet. De har missat krokarna allihopa. Vi tar några kast till för att se om det kan leverera lite fisk här nu. Nu är jag strax in. Där sitter han! Japp. Äntligen. Ja, äntligen. Inte jättedålig heller. Åh. Så många kontakter. Ja, den där var fin. Så många kontakter jag har haft på de här kasten. Tänkte nu är det dags. Varför sa Linkan något till Fredrik för? Vet inte. Slängde på T-bone. Linkan rekommenderar mig att det ser riktigt hett ut i betet. 6 kast, 4 kontakter och till slut så smackar den i.
Riktigt rolig fight. Ta ledningen med den. Ska de få simma hem. Ja, där fick vi ju ett klart tecken på vad som kan förändra fisket för en hel dag eller för en hel eftermiddag. Linus talar om för mig att byt bete till någonting som skimrar lite mer, som ger lite mer färg ifrån sig i vattnet. Jag slänger på T-bone som har en lite ljusare färg och en lite mer lunkande gång helt enkelt. Och det gav ju resultat på en gång. Det var riktigt kul. Slänga ut 4-5 kast. Vi hade kontakt direkt med gäddorna. Så att byta beten, det är inte fel. Testa olika färger, olika ljus, olika typer av gång. Det är ett riktigt bra tips vi kan ge. Och bara testa dig fram vilket bete som du tror på och det du känner funkar bäst för det vattentypen som du fiskar på. Sådär då har MacGyverat ihop den här. Jag tappade ju padden, eller en gädda bet jag av padden. Så att jag tog den från den som lossnade egentligen från Westin Shad-teasen. Tog jag med och smält ihop med en tändare och en tång. Jag tycker jag fick ihop den där skapligt. Den var lite kortare. Men den gick rätt fint i vattnet. Så att vi provar. T-bone is back. Ja. Den här kommer de vilja bita tailen av igen. Eller padden av igen. Jag MacGyverar ihop han igen. Jajamän, MacGyver. Lyckas laga T-bone. Vad var det där? Vad var det? Nej, det var gädda. Ja, det var väldigt liten gädda. Jag får dig stryk. Vi får se om jag lyckas ta tapsen. Ja, taps. Fången ligger där. Mm. Där flög padden. Nej. Det är där. Där. Nej. Så där. Ja, min kära vän T-bone. Tack för fight. Tack för alla fighter du gav mig. Nu är det färdigfiskat med dig. Jajamän. 5 fiskar upp. Då var dagens challenge till ända. Och jag lyckades ju bara dra 3 gäddor. Och Fredrik 5. Så vi har en vinnare. Återigen Franco. Jag får se mig besegrad. Men ni som har röstat på mig, hashtag Linus. Ni ska ändå få något plåster på såren. Så att ni har chansen att vinna bet när jag fiskade på idag. Och jag vill inte vara sämre jag. Så att alla som röstade på mig. Jag kommer låta ut mina beten till någon av er som har lagt hashtag Fredrik i kommentarsfältet. Och glöm inte, skriv er en Instagram så att vi kan kontakta er med vem som har vunnit. Kommentera ett tips på straff som vi kan ha till nästa challenge. Så jag hoppas det är mycket kommentarer som ramlar in här nu. Tumma upp klippet om ni gillar det. Prenumerera på våran kanal så att vi når vårt nästa delmål. 10 000 prenumeranter. Hoppas ni gillar det ni har fått sett. Skitfiske på er. Let's fish!